Temare och välkomna till Vlogmas! Så tänkte jag köra lite bil och svara på era körkortsfrågor. För att ni har ju ställt massa frågor och jag har tagit körkort. Och det här är första gången jag kör bil själv. Så vi får se hur det går också. Och kameran sitter lite ostabilt så ja. Men vi får se hur det går helt enkelt. Så jag ska svara på era körkortsfrågor. Och jag står här på en parkering nu för att jag är typ lite rädd. Och jag tänker att vi börjar med första frågan som är: hur många körlektioner tog du? Pluggade du all teori själv eller på trafikskola? Behövde du ta fler eller färre lektioner än vad du först bestämt med körskolan? Jag tänker att jag svarar på den här frågan while I'm driving. För det finns väl inget bättre än att svara på såna här frågor när man kör bil liksom. Och hörni, nu ska jag köra själv. Så att... Och jag, kameran sitter väldigt dåligt också. För jag visste inte hur jag skulle få fast den. Så vi provar väl. Okej, så vi kan ju börja med... Jag gjorde mina lektioner på en skola som heter Almedalens trafikskola eller sånt där. Alltså det ligger i Göteborg. Jag åkte till Göteborg för att börja plugga körkort. Alltså gud hörni, jag kör bil själv för första gången nu. Jag har aldrig kört bil själv, jag säger bara det. Tänk om ni får se mig i en krock nu. Jag tog typ 30 lektioner sammanlagt. Och jag vet att det är mycket, men jag hade inte kört bil någonting innan. Så jag har ju verkligen bara, alltså bara lärt mig att köra bil på körskolan. Och det kostade, jag tog först en intensivkurs som kostade 13 000 tror jag. Och sen tog jag en, eller sen tog jag typ ett paket som var 10 lektioner till. Och sen gjorde jag uppkörning och teoriprov och klarade båda på första. Woohoo! Typ så. Och på den vägen ner det. Så att hej då när jag ska. Alltså jag hatar när bilar kommer så där fort. Man tror jag på att krocka. Alltså igår höll jag på att krocka hörni. Och det var inte jag som höll på att krocka. Det var den andra jäveln. Jag körde så här på huvudled. Och sen så var det någon som åkte rakt ut på vägen. Så jag var tvungen att tvärbromsa verkligen. Tvärnita eller vad man säger. Hörni, det kommer vara en ganska flummig video. För att jag kör ju bil. Jag är typ lite rädd. Oj, jag var 30. När jag höll på att ta körkort. Var jag nära på att ge upp? Alltså jag kommer inte lägga in frågan här för att jag bara kollar på dem liksom. Om jag var nära på att ge upp när jag tog körkort? Absolut inte. Vet ni en rolig grej? Okej, nu åker vi hit då. En rolig grej är att jag var ju skitnervös och allt sånt där. Ni vet man blir det liksom. Alltså det, när man tar körkort, det känns som att hela livet bara går ut på det. För det gjorde typ det. Alltså jag körde varje dag i typ 2 månader. Men gud vad hemskt. Jag kör förbi så avskedsrum. Jag var alltså inte nära på att ge upp för att jag ringde typ en månad innan uppkörning och sånt där. Så ringde jag en spådam. Och jag var såhär, fan det här är ju nonsens. Liksom ni fattar, alltså men man ringer spådam för att det är kul liksom. Men alltså fågeljävel, ska jag köra över det eller? Så jag ringde en spådam och bara, kommer jag klara körkortet på första? Och vet ni vad hon sa? Och hon sa ja. Så att alltså det var någonting med den spå. Alltså, man kan ju alltså ringa spådamer på, alltså man googlar upp och så finns det en nummer på svenska spådamer. Ja, och så fick man så första 7 minuterna gratis och då frågade jag typ om körkortet och lite sånt där. Och hon bara, "Ja, du kommer klara det." Och jag var så här, "Fan vad nice." Typ alltså det var lite mer så här bara för att lugna mig själv typ, men jag trodde ju inte heller på det helt. Ah, jag vet inte, men hon hade i alla fall rätt och jag klarade det på första. Så det var ju jävligt nice. Så jag var inte nära på att ge upp för att jag fick ju liksom bekräftat av den här spådamen att jag skulle klara det. Alltså jag kan faktiskt rekommendera det. Ring en spådam om det är någonting ni krisar i livet typ. Och bara, jag måste bara bli lite lugn typ. Det är recommend. Vad kostar det att ta körkortet? Det kostade ju typ, vad blir det? 13 000 plus 5 000 och sånt där. Och sen var det teori och sånt där. Så det kanske gick... Jag tror det typ 20 000 kanske. Måste blivit. När hade du planerat att ta körkort? Jag hade planerat att ta körkort, alltså typ så här. Jag bara, jag tar väl när typ 25. För att jag var så här, jag bor i Stockholm, jag behöver inte. Fast jag var ändå så här, jag vill ha det, ni fattar liksom. Men jag var så här, jag behöver inte nu. Så här, man behöver inte körkort. Och sen var det så här, nej nu ska jag fan ta det. När jag flyttade till Göteborg. För jag bara, jag har inget annat att göra om dagarna. Och då bestämde jag mig. Och sen så bara gjorde jag det. Så att... Ja, här kan jag kanske upp. Okej,
Okej, jag stannar till lite här för att kolla på en ny fråga. Har du haft moppe innan som gjorde det enklare eller var allt nytt? Jag hade moppe innan, så att teoriprovet, alltså jag kunde ändå ingenting om det, men det kändes ändå som att det var lite så till hjälp. Vad ska man tänka på till provet och uppkörningen och sånt där? Det är en asbra fråga, den kan jag liksom köra på. Jag fick mycket tips om att jag skulle tänka på att läsa frågorna jättenoga, alltså skitnoggrant. Och det gjorde jag också, alltså för man, det kan vara att man tar fel på ett ord och då svarar man fel på hela frågan. På uppkörningen tänker jag typ att var lugn, för att det är väl typ det som körskolläraren eller kör uppkörningspersonen vill att man ska vara. Alltså man ska ju känna sig trygg i trafiken liksom. Det är det som är grejen. Jag fick också mycket så här, läs hela boken. Men det är ju, jag läste ingenting i boken. Alltså jag köpte den jävla boken och använde den typ ingenting. Jag använde en app som kostar 200 kronor som heter Ta körkort. Alltså det var den bästa appen. Alltså den appen räddade mitt körkort. Alltså, och jag började så här lite smått, jag bara la så här, började göra lite prov typ. Och så bara okej, allt går till helvete, det gick jättedåligt och så här. Men alltså den appen, den var så bra, för att jag lärde mig så himla mycket av den. Så jag tycker ni ska ladda ner den. Alltså 200 kronor, det är värt. Fast man får, alltså man får veta allting som man behöver veta i boken av att ha den appen. Sen kan man tävla mot varandra. Så jag kom att någon vecka innan så laddade Sam ner appen och då tävlade vi med varandra om så här, man får typ så här 5 frågor och så ser man vem som får flest rätt typ. Alltså det var jättekul. Och jag kommer ihåg att så här, jag fick jättebra självförtroende för att han fick alltid så här massa röda, alltså massa fel, och jag fick massa gröna, så det var skitnice liksom. Woohoo! Men alltså, och jag fick också en fråga så här, hur är det att ha kontrollen? Alltså det här med att jag har ju en stor jävla maskin här som för mig framåt. Man bara, vad har mänskligheten kommit på egentligen? Man blir rädd. Hur känns det att ha kontrollen? Jag kan mörda typ vem som helst i trafiken. Det känns bra liksom. Var det mycket plugg? Det var det. Det var det verkligen. Men ni ska också tänka på att jag var en person som skolkade typ, alltså varannan dag i skolan. Och alltså jag hatade skolan och jag fick jättemycket F och sånt där. Men jag klarade det. Så att har man gett sig fan på någonting. Alltså det här är också så här, det här vill man ju plugga till. För att jag vill ju ha körkort. Alltså jag vill ju inte, alltså när jag ska lära mig om historien, om bla bla bla, Carl Gustav, alltså det är så här, det bryr jag mig inte om just i stunden. Men eftersom jag vill ha körkort så pluggar man ju till det. Och då blir man så här motiverad. Gjorde du bort dig någon gång under liksom uppkörning eller någonting sånt där? Alltså det är klart att jag höll på att köra ihjäl någon gång typ. Det var någon gång jag skulle ut från en rondell och sen så glömde jag att det var liksom ett övergångsställe ut från rondellen. För jag tänkte inte på att det kunde vara det. Jag tänkte bara att nu är jag ute från rondellen, nu kör vi. Och då så gick det en person där och då fick liksom, och då tänkte jag typ inte ens. Så då var jag tvungen att tvärnita och min körskollärare var också tvungen att liksom, för de har ju så här kommando där. Så han var också tvungen att nita skiten ur den där bromsen. Och då var det så här, oj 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 oj. Och så bara men det var också så här, det var typ kul. För att vi var så här, ja det, ja det. Alltså jag skrattade ju mycket för att min körskollärare var ganska rolig. Han var så här, vad gör du, du kan inte göra sådär. Och jag var typ så här, jag är så dålig. Oj då, jag ska köra dit. Får vända. Här vände jag. Och det var också en grej, sådana grejer som kan komma på provet. Vänta, nu fick jag någonting annat. Sådana grejer som kan komma på provet liksom. Att så här, du ska åka här så ska du vända vart du vill. Och man blir så här, vad då ska jag göra grejer själv nu? Vad är det liksom? Så nu vände jag, det gick som jättebra. Och så blir man så här, jag blev lite rädd. Så jag var så här, du ska ju säga vad jag ska göra hela tiden. Du kan ju inte bara säga att jag ska göra någonting själv. Men jag tror också att man får bättre självförtroende av att köra bilen själv. För nu är det så här, vi vänder här. Men då är det så här, om det sitter någon bredvid som så här dömer, då är det så här, kan man verkligen vända här? Alltså så blir man typ mer osäker och då gör man också fel. Så var typ så här, tänk på att det skulle vara du själv som körde bilen typ. För att man kan få sådana där uppgifter, så här, vänd här. Eller jag fick ingen fickparkering på min uppkörning. Det var tack gode gud för det. Men jag fick vanlig parkering. Och det var liksom jättelätt. För jag är ganska bra på att parkera, det måste jag ändå säga själv. Kommer jag köpa egen bil? Det tror jag inte att jag kommer göra. Alltså klart man vill ha en egen bil så där, men jag tror inte jag kommer köpa en. För jag bor i Stockholm och det är så man behöver ingen bil där, typ. Alltså det här är så konstiga vägar. Alltså Gotland är en
gullig liten stad, det måste man ändå säga. Och så är det så här, nu ser jag liksom ingenting här. Ja, vi kör. Oj, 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 oj. Oh my god, Gotland, det är så fint. Alltså, jag dör. Det här ser ju precis som på reklamen också. Ni ser ju solljuset som kommer på mitt ansikte. Någon frågar, hur börjar man plugga? Jag har försökt, men det blir för mycket typ för hjärnan. Vad fan ska man svara på det? Jag kan förstå att det blir jävligt mycket om man liksom har skola också och sånt där. Så hur gör man? Alltså jag vet inte vad jag ska säga, för att jag också säger att det blir mycket typ. Men jag tycker du ska plugga på det sätt som du tycker är kul. Och jag tyckte den appen var väldigt rolig, så att det gjorde jag. Jag frågade roliga frågor typ till mina kompisar och sånt där. Och jag kan också säga typ att jag pluggade typ lite i huvudet när jag övningskörde med läraren. För då var det så här, då tänkte jag så här, okej, nu kör jag på en huvudled tror jag. Och så kommer det en skylt där 30, då behöver man få köra 30 km i timmen. Och så kunde jag typ så här bara bromssträckan. Och så om jag inte visste någonting, då kunde jag säga så här till körskolläraren, bara, vad kommer bromssträckan bli om jag gör det här? Alltså, så vi diskuterade också lite så här teori när vi väl körde. För annars kan det lugnt bli att man sitter så här. Hur var halkkörningen? Det var faktiskt jätteroligt. Det var så här, man fick köra bil ensam för första gången. Och man fick köra fort och bromsa så att man sladdade. Alltså det var bara kul. Men den var jätterolig. Någon frågade vad jag var mest liksom nervös över. Uppkörningen eller teoriprovet. Och jag tror att det var uppkörningen. För att teorin är så här, ja, fucka upp den. Då är det liksom bara att plugga mer. Men uppkörningen är så här, det är typ, det ligger i någon annans händer typ, eller vad man säger. Ja, och jag fick 54 poäng på teorin, om ni undrar. Av 52 som är liksom det man måste få. Eller fick jag 55? Nej, jag tror jag fick... Nej, jag fick 55! Det värsta som finns är när man ska backa och så tror man att det står ett litet barn där typ. Man bara, det kan hända. Två frågor. Var jag med om en olycka? Var det kul? Nej, men inte olyckan, utan var körkortet kul? Olyckan hände så här. Alltså jag var med om olika. Och det hände att jag, han sa så här, alltså min lärare, han sa, du ska vända här någonstans. Och då körde jag fram och så skulle jag backa ner i ett, liksom ett typ dike, alltså inte ett dike, men liksom det gick nerför. Och sen skulle jag backa ut så igen. Och jävlar, en helikopter. När jag då stod i den här nedförsbacken och skulle köra upp igen, då jag stod bra och allting. Då var det en gubbe som skulle köra liksom till höger om mig, alltså han skulle köra in så. Och då typ körde han in i mig. Så det var inte mitt fel, utan det var han som körde in i mig. Och då så jag fick min lärare gå ut och bara, vad gör du? Och typ så började, ja. Men det löste sig och de blev eller de var så här, ja, du får mitt nummer. Var det kul att ta körkort? Alltså lyckan man får när man ska liksom köra upp och man klarar. Alltså den är obeskrivlig. Jag höll på att gråta när jag liksom var på väg hem. Alltså jag grät inte, men jag fick så lyckorus. Oj, där lät det inte bra. Det var tvåan i. Herregud, jag ber om ursäkt. Måste man spara pengar länge till körkortet? Jag skulle säga så här. Alltså jag hade pengar så jag hade kunnat ta körkort. Vissa är vi ju så här från föräldrar och allt sånt där. Och det är ju så här lyx liksom. Men har man inte den möjligheten så skulle jag säga, ja, spara så att det blir liksom att du kan ta lektioner om du inte klarar det. Så att, och tänk också att det kan bli mer pengar än vad du har tänkt dig. Eftersom att Man kan vara dålig helt enkelt. Och sista frågan. Tycker du att det är roligt att köra bil? Alltså jag älskar att köra. Alltså det är det, jag, i början blir man ju helt samma. Man bara, jag vill köra hela tiden. Så att ja, det är askul. Och det är liksom, det är typ det bästa. Oj. Men så att jag hoppas att den här videon har varit lite hjälpsam för er som vill ta körkort och ska ta körkort och så. Tack för att ni har kollat, gilla gärna videon och prenumerera, för jag ser att folk inte prenumererar. Så gör det. Puss och kram, älskar er, hejdå.